4, 3, 2, 1, kör! Vänster 440, höger 3 plus, till vänster 460. Höger 4 plus har vi litet, krön 60. Krön i vänster 2. Höger 4. Krön 30. Sen vänster 3 plus. Till höger 5, halv lång. Nyper 3 plus, halv lång. Öppnar. Upp 180. Krön 150. Litet krön 80 och vänster 2 plus 40. Höger 6 över krön, till vänster 6 över vägskäl 80. Vänster 6 över krön 40. Höger 4 plus 60. Höger 5 minus över krön, till se upp vänster 3 plus, nyper minus över krön 60. Höger 5 minus 80. Höger 4 plus, öppnar, halv lång, nyper 3. Vänster 4 minus. Öppnar, lång, nyper något. Höger 4 plus, sten på innern, 60. Vänster 4 plus har vi litet krön, 80. Höger 4 minus, 50. Vänster 5 minus, det är höger 4 plus, 60. Kort höger 5 till vänster 5 minus, öppnar halv lång 120. Litet krön, vänster 4 minus, till höger 4, 30. Vänster 2 plus, öppnar till höger 6, 50. Höger 4 plus, öppnar lång och nyper något, 50. Kort vänster 6, höger 6, litet krön, nyper till kort vänster 6, 80. Höger 4 minus, den på innen, nyper. Vänster 6 för litet krön 50. Vänster 5 40. Kort vänster 2 i vägskäl. Och höger 2 minus. Vänster 4. Halv lång nyper 3 plus. 30. Höger 4 öppnar över krön 80. Vänster 6 80. Höger 4 plus sten på innern. Över krön nyper 100. 4. Ja, höger då. Vänster 4, håll in över litet krön till höger 4. Vänster 4 plus, varning 30. Vänster 3 plus över krön, lucka. Vänster 3 lucka. Mm. Höger 4, vänster 4 minus. Höger 4 plus över krön, nyper 3 plus, det är på innan. Vänster 6 över krön till höger 3 minus, det är på innan. Vänster 2, nyper. Höger 4 plus 30. Vänster 3 plus. Höger 2. Nyper till 1. Uppen 1. 40. Litet krön uppen vänster 1. Steg på innan. 120. Se upp höger 3 plus. Ner vid lyft 50. Vänster 4 plus. Krön. Höger 4 minus, sten på innan, 40. Vänster 5 minus, öppnar extra lång, nyper minus, över litet krön, 40. Höger 4, 30. Vänster 4. Och höger 2 minus, sten på innan. Vänster 5 minus, 120. Höger 4 plus, över lyft. Till vänster 4 minus, över krön, 80. Vänster 4 minus, till höger 3 över lyft 30. Se upp, höger 3 över lyft. Mm. Vänster 4 plus, höger 5 över krön, sten på innan, upp 40. Vänster 2 plus, håll höger över krön, kort vänster 3. Höger 3 öppnar och nyper, sten på innan 60. Höger 3 minus 40. Vänster 5, nyper 4, öppnar halv lång 50.
höger 4 plus Ype minus 40 krön och vänster 3 plus halv långt i mål 100.